Esta Australia. Oh, nice, han fick honom. Men, åh! Det är helt otroligt. Deras jets håller på att räcka oss och så. Det kan jag fan tänka mig. De har tanks där nere också som håller på och härjar. Måste turna igen. Oh shit, de skjuter RPGs nu. Åh oh, du, de skjuter otroligt mycket RPGs mot mig. Det är fan RPG-omanier. Oh, det är bra, då slipper jag alla jävla RPGs också. Det är fan, du, det är literally Irak i det där huset. Alltså, är fucking Irak, alltså. Ser du tanken där nere? Ja, jag håller på den just nu. Men det är typ 3000 jävla... Vad säger man? Nice. Nej. Ja, det är någonting som skjuter på mig. Önskar jag hade kunnat vara lite på offensiven och skjutit AA och sånt, men... Ja. Jag blir helt fuckad av infantry och allt möjligt skit här. Jag håller på att reloada lite. Jag ska kolla mappen. Okej, där. Åh, där. Oh shit, han ser mig. Kom igen, kom igen, kom igen. Äckla upp dig, äckla upp dig, äckla upp dig. Fuck. Vänta, jag tror jag disablar deras attack-helikopter. Oh, jag gjorde det också. Nice. Boom, shakalaka. Det är fortfarande infanterister på... Ja, det är typ lilla Irak alltså. Ja, det är stört mycket folk här. Mm. Scheisse. Nu är det någon här också. Åh, kuk. Oh, jävlar, kolla i chatten. Fuck your mother, hej. Vad är det? Lite arg. Riktigt arg. Oh fuck. Aj, scheisse. Det var inte bra, det var inte bra, det var inte bra. Inte bra idé. Oh fuck. Jävlar, det där vattnet var gammalt. Åh, det smakar ju kul. Åh, snor han helikopter nu alltså. Då blir det helt... Nej! Den dog fan alltså. Ja, jag sitter och väntar